Hej allihopa! Idag så tänkte jag göra en Q&A och jag är hemma hos min mamma. Därför ser det ut så här. För att jag är hemma hos henne. Men jag tänkte göra en Q&A för att ni är många som har undrat om jag kan göra det. Så jag frågade för rätt länge sedan om ni kunde ställa lite frågor på Insta till mig. Och ni var väldigt många som har skrivit frågor. Så nu tänkte jag svara på några av alla frågor jag fick. Vad är din favoritgodis? Min favoritgodis är typ melongodisarna. Jag älskar dem verkligen. Och sen tycker jag även om de här runda godisarna. Har du något tips till de som vill börja med YouTube för nybörjare? Anonymt snälla. Är du nybörjare, du behöver typ inte en superbra kamera och ja men allt sånt här. Utan börja bara filma med din mobil eller iPad. Och gör någon rolig video. Man ska inte tänka så mycket på att ha följare. Man ska inte tänka så mycket på att man vill tjäna pengar. Utan bara gör det för att du tycker det är kul. Det är därför jag håller på med YouTube. Jag älskar att titta på mina egna videos. Alla mina videos är typ mina minnen. Så jag älskar att sitta och titta på och bara... Ja, men typ när jag gjorde den här vloggen och jag var liksom på jobbet och vi gjorde det här. Alltså, jag älskar att titta på sånt. Så ja, mitt tips är att bara ha kul och gör det du tycker är kul och lägg ut för din skull. Favorit-youtuber. Alltså, den är svår för att jag har jättemånga. Men de jag tittar mycket på just nu är The Swedish Family, Jocke och Jonna. Sen följer jag familjen Mönster i Danmark och Mårten Mönster och det är så mycket. Så att jag tittar nog mycket mer på danska YouTubers just nu. Men om det är svenska så är det The Swedish Family och Jocke och Jonna jag tittar mycket på. Kommer du släppa en låt fast du inte ens är bra på att sjunga? Anonymt tack. Ja, jag kommer släppa en låt och den kommer släppas på Spotify. Men... vill man inte lyssna på den så behöver man inte. Men ja, jag kommer släppa en låt. Och jag kommer även uppträda med låten på Stora Torg i Halmstad. Och jag är supertaggad på att göra det. Och sen, alltså det spelar ingen roll om man är bra på att sjunga eller inte. Jag bryr mig inte om det. Utan jag sjunger för att jag tycker det är kul. Varför jobbar du inte måndagar? Gärna anonymt, tack. Att jag inte jobbar måndagar är typ något jobbet har bestämt. Och jag vet inte riktigt varför. Det var typ när Louise slutade efter sommaren. Så skulle jag sluta jobba måndagar. För då var jag bara med Eve och Julia. Och det var liksom att de två kunde inte ha mig alla dagar. Så att det var för att jag inte hade tillräckligt mycket personal som jag liksom inte fick jobba måndagar. Nu vet jag inte varför jag inte får jobba måndagar, för nu jobbar jag ändå med Julia, Eve, Elis, Mia och Inger ibland. Nu vet jag faktiskt inte varför jag inte får jobba måndagar, men jag tänker, jag bryr mig inte. Jag jobbar de andra dagarna och så är jag hemma på måndagar och då så hinner jag göra massa annat. Hur mycket får ni vara med och bestämma vad ni vill ha hemma och så? Vad ni vill göra? Jag tror du menar på villan. Och vi får vara med och bestämma rätt mycket faktiskt. Alltså, jag är ju med och bestämmer varje dag vad jag vill äta. Sen ibland får jag lite hjälp för att man inte visst kan äta samma mat varje dag hela tiden. Men jag tycker det. Men vi får ju vara med och bestämma, alltså ibland kan jag säga, kan inte vi gå till en lekplats idag? Ibland funkar det, ibland inte. Men typ, ja, någon gång vill jag åka till en museum i Göteborg. Och då löste vi det, så då har vi varit där. Så vi får vara med och bestämma rätt så mycket. Men sen såklart så får vi ju inte bestämma allt. Det är typ lite som när man bor hemma hos mamma eller hemma hos pappa. Man får ju inte vara med och bestämma allt, men man får ändå vara med och bestämma lite. Så att det är typ som när man bor hemma hos pappa eller mamma. Bor du på landet eller i stan? Alltså när jag är på villan så bor jag i stan. När jag är hos pappa
så bor jag i stan. Men när jag bor hos mamma så bor jag på landet. För att här är verkligen landet. Min mamma bor liksom i Hysult. Och det är verkligen landet. Vi har en bondgård och allt. Men när jag är på villan eller hos pappa, då bor jag i stan. Hur handskas du med autism? Har väldigt stora problem i vardagen. Vad tråkigt att höra att du har så stora problem. Men alltså jag har typ inga tips. För att jag är typ bara mig själv. Och sen ibland är det bra. Ibland är det inte så bra. Ibland är det svårt och ibland är det inte svårt. Så jag har faktiskt inget bra tips på det där. Utan jag är typ bara mig själv. Och sen typ blir det som det blir. Varför flyttade du? Alltså jag vet inte riktigt vad du menar med varför jag flyttade. Om du menar att jag flyttade till ett nytt jobb, så var det för att vi skulle hålla på med typ sociala medier och sånt på det andra jobbet. Alltså på mediehuset. Och på Patrik Sill så skulle vi inte göra det. Och därför flyttade jag och bytade jobb. Hej, ska du åka till Danmark snart igen? Kram. Den här frågan är lite jobbig för mig, för att det enda jag vill är att åka till Danmark. Det svåra är att ska jag åka över till Danmark så måste jag åka färjan. Och ska jag åka färjan så måste jag ha ett körkort och köra bil. För att man får inte gå ombord på färjan. Så det är ett jättestort problem. Alltså man får cykla ombord också, men det är ju inte heller jättelätt. Så att jag vill åka över. Vi ska bara lösa problemet med hur jag ska komma över. Men antagligen så åker jag väl över någon gång i sommar. Vad hände mellan dig och Lotta? Anonym. Alltså jag vet inte vad ni har fått det här ifrån. Men ingenting har hänt mellan mig och Lotta. Utan vi skriver och pratar och allt precis som vanligt. Det enda som har hänt är att hon inte syns på YouTube längre. Och att jag tog väck videosarna med henne. Och det var för att hon tycker det är jättejobbigt att bli offentlig. Hon tänkte inte på det när vi gjorde videosarna. Att folk skulle känna igen henne. Men sen när det började hända att människor kände igen henne, då ville inte hon synas längre. För att hon ville inte vara en offentlig människa. Hej, hur känns det att vara känd? Du är bäst på det du gör. Tack så jättemycket. Men alltså, jag känner mig inte känd. Alltså jag märker ju lite, alltså när jag är ute, alltså typ på hallarna eller om jag är på stan eller om jag är någonstans liksom ute vid människor, då märker jag ju att människor känner igen mig. Men jag känner mig fortfarande inte att jag är typ känd, utan bara att jag är ju en offentlig människa, men jag vet inte om jag kan kalla mig känd. Är du fortfarande rädd för mat? Ja, jag har liksom en diagnos som heter RFID. Och det betyder att man har svårt för mat och är rädd för mat. Vill vara anonym, brukar du sminka dig någon gång? Alltså nej, jag sminkar mig aldrig. Jag vill vara anonym. Saknar du Louise? Alltså jag saknar Louise supermycket. Alltså jag kan inte förklara hur mycket jag saknar henne. Hon har liksom hjälpt mig så mycket och jag har lärt mig jättemycket saker av henne. Och alltså jag var ju med henne i typ 7 år. Så ja, såklart så saknar jag henne, för att det blev liksom väldigt tomt utan henne. Och även om jag har annan personal så kunde jag prata med Louise om allt på ett annat sätt än vad jag kan med, alltså, de andra personalen. Men jag tycker ju fortfarande om de andra. Bara att jag saknar Louise. Jag saknar att ha henne och kunna prata med henne. Alltså, allting liksom. Så ja, jag saknar henne supermycket. Nu så har jag svarat på alla frågor som jag orkade. Alltså jag fick så många fler frågor, men jag kände att jag kunde inte svara på alla, för att
då hade den här videon blivit superlång. Men jag hoppas ändå att ni tyckte om den. Ni får jättegärna klicka på tummen upp. Kommentera om ni tyckte att jag hade glömt någon fråga. Så kanske jag svarar på frågan nere i kommentarerna. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!